Tycker du att det börjar bli väldigt billigt på börsen? med tanke på de här faktorerna? här Ja, vi har ju då tyckt hela året. Va? Så vi har ju hela tiden minskat kassan från 7 procent till ungefär till 1 procent, va? Så Vi har ju köpt börsaktier och även onoterade bolag hela året. Va? Så att Det är absolut vad vi tycker är. Och det finns fantastiskt många spännande bolag som går ner 50–60 vi, vi... Kan du ge exempel på någon? Ja, förutom det men, men, ja, men du ser eh, Investor, har nästan 20 rabatt. och Du har eh, ett antal bolag där som... klarar eh, ja, att går ner 50 procent i år, som vi är stora ägare i. Några som har klarat sig, men det är många, många som har blivit eh, drabbade. Så att säga. Och det Är klart att du, är, är, är du i ett köpläge sen kan det fortsätta gå ner.